Då får vi sätta igång här. Alla mätta och belåtna hoppas jag har fått lite sol. Nu tänkte vi försöka göra vårt bästa att besvara de många frågor som finns här. Och vi har försökt att klustra dem lite grann. Det var en del frågor kring synteser, kring projekten förstås. Och budgetfrågor och finansieringsfrågor kopplade till dem. Och sedan så var det en del frågor kring programmet i sin helhet och en del frågor också kring utlysningen och bedömning. Så att vi tänkte vi börja med det som är mest konkret kring själva utlysningens synteser och projekt och sen försöker vi beta av dem. Och här har vi då ett antal frågor kring synteser. Och det är några stycken som har lite samma tema som handlar liksom om syntes för vem gör syntesen, vem är användaren och så vidare. Ska den vara tvärvetenskaplig eller inomvetenskaplig och så vidare. Vi kan börja där och sen ta några till syntesfrågor efter det. Vad säger ni? Vem ska göra synteserna till? Ja. Tanken med synteser är att lägga fram kunskapsläget. Så målgruppen är inte minst samhällsaktörerna, de som berörs av frågeställningen. Men det är också viktigt att lägga fram vilka kunskapsbehoven och luckorna är. Och det kan i sin tur vara en ingång, ett input till framtida fortsatt planering av olika satsningar. Jag vill bara betona att det inte finns någon direkt koppling mellan synteserna och hur programmet utvecklas. Men det kan säkerligen vara input där. Men som sagt, målgruppen är samhällsaktörer som rimligen behöver och kan använda sig av en genomlösning av kunskapsläget. Det var också en fråga. Är det framförallt Sverige, EU eller kan man se världen som användare av kunskapen som kommer fram i syntesen? Om man kan argumentera det på ett gediget sätt, att på vilket sätt skulle världen kunna gagnas av en syntes av det här slaget, så det får man skriva ner. Mm. Men sådär mer rimligt så det är säkert mera på avnämna samhället på nära håll i Sverige, möjligen EU, eller om det finns bilateral samarbetsyta eller relevant aktörland som skulle kunna komma till fråga. Men det, ja, argumentera gediget så får man se. Yes. Några frågor också kring omfattningen, geografiskt, tematiskt eller också lite sådär att man tycker att ett år är ju, det är den tiden som finns och någon frågar, kan det förlängas? Så där har vi ju sagt att vi vill ha ettåriga synteser. Men det är väl också då en fråga om hur man avgränsar förstås. Men synteserna, det avgör man ju lite grann själv. Alltså hur man vill avgränsa den geografiskt eller tematiskt. Så här. Yeah. Ja. Mm. Så. Får jag bara lägga till att att utlösningen är ju medvetet skrivet ganska öppet. Mm. Så att forskarna har frihet tillsammans med samhällsaktörer hur man väljer att arbeta. Att identifiera en frågeställning där kunskapsläget genomlösning är aktuellt. Så det är medvetet lite öppet skrivet att man kan ju lyfta fram idéer till processen. Mm. Ja, för det var du inne lite på förut också med kopplingen mellan synteser och projekt, alltså kommande projektutlysningar. Och det var väl lite grann som du sa, att det finns ingen direkt koppling i, men att det kan bidra förstås till agenda och program. Sen har vi också fått frågan, ska syntesprojekten avslutas under 2018? Eftersom januari då är start och det är ett år så är väl tanken att det ska liksom avslutas i slutet på 2018. Sedan så är det en del lite sådär korta som kan ha med båda att göra, men är det ett hinder att sökande har medel från utlysning 1 för att söka i nästa utlysning? Det ser vi inte som något hinder, utan där har vi tänkt att ha lite samma kriterier som vi visade på innan, att det handlar om att vi inte kan finansiera mer än en 100% tjänst då.
Behövs mer och samfinansiering? Svaret är väl nej här på denna utlysningen. Ja, och då blir frågan förstås ja. Kan man söka nya projekt inom klimatprogrammets kommande utlysningar? Ja, det kan man, givet då att man inte får mer än 100% i finansiering. Och det var samma på den. En fråga var, är det både mitigation och adaption? Och det är ju, vi pratar mycket om klimatarbete som begrepp, och där ingår vi både liksom anpassning och omställning. Så att, ja. Läggs presentationerna ut? En väldigt generell, ja, det gör de. Ja, sen är en väldigt konkret fråga kring det där med 100%. Då. Kan man söka 100% av sin tid, eller ska man ansöka, eller kan man ansöka i flera utlysningar och då bara få motsvarande 100%? Ja, man kan ju söka för flera och sen får man bara 100%. Om ni förstår vad jag menar. Man kan alltså söka flera projekt, men man kommer inte få beviljat mer än för motsvarande 100%. Det finns heller ingen minsta procentandel som deltagande forskarna ska ha i projektet, utan det är också upp till projektet att liksom argumentera för varför en deltagare är viktig och varför den ska ha den procent som den förväntas ha. Så det är en del, nu har vi betat av ganska konkreta ja-nej-frågor. Så är det... Här kommer en rätt... Ja, du kan ta några där borta. Oj, hjälp. Ska jag läsa? Ja, det kan jag göra. Jag gör det. Här var det förresten en fråga. Kommer Formas att göra en syntesutlysning under 2018? Ja. Det har vi inte diskuterat än, men om man ska ge ett spontant svar så troligen inte. Vi har tänkt att synteserna kan liksom bli ett återkommande instrument och utlösningen av programmet. Dels för att skapa ytterligare mervärde på det som görs inom ramen av programmet eller som görs på andra håll i klimatforskning, men också hur samhällets klimatarbete behoven utvecklas. Men det är inte nödvändigtvis meningsfullt att göra synteser varje år, men alltså med jämna mellanrum, 2-3 års mellanrum. Men det här är som sagt inte liksom färdigdiskuterat, men tanken finns där att syntesutlysning kommer att komma även de kommande åren. Men kanske inte 2018. Mm. Ja, så var det några frågor kring portföljtänket, om det bara gällde synteser. Och det är väl det vi har sagt i själva utlysningen då. Och sen är nästa fråga var om det finns något långsiktigt portföljtänkt projekt som förstärker varandra liksom framöver i programmet. Så ja, det var en fråga som hade kommit. Just den samverkan som kommer att finnas mellan forskningsfinansiärer som på ett eller annat sätt finansierar klimatrelaterad forskning. Så tanken är att klimatprogrammet blir större än sina egna pengar, som ni säger, de siffrorna som ni såg på tavlan. Så vi kommer att försöka undvika att finansiering blir överlappande från olika forskningsfinansiärer. Det som är de som den här alltså målen, det är ju de punkterna som ni också såg, att vi har ju fossilfritt välfärdssamhälle, det finns Parisavtalet och så vidare. Och det är ju kunskapsbehoven och vilka är de intressanta forskningsfrågorna som kommer att styra vad slags utlysningar kommer att komma framöver. Och det är ju ett förändrat landskap hela tiden. Men vi försöker liksom agera så att man får en så bra täckning av kunskapsbehov och forskningsfrågefältet. Mm. Ska vi ta några frågor här kring projekten också kanske här? Eller de här? Det är avnämare och med, ja. Kan man söka för mer? Är det den, de du tänkte på? Mm. Det kan vi göra. Jag har några här också. När det gäller projekten, så den första frågan, det var ju också, kan projekt med huvudsakligen naturvetenskaplig inriktning söka projekten, alltså delutlysning 2? Ja. Återigen, det är frågeställningen som formuleras som styr att det har ju
diskuterats att en del av de ansatser, många av de ansatserna kommer att rymmas inom samhällsvetenskap och humaniora. Men det finns inget som hindrar att man formulerar en naturvetenskaplig frågeställning och sen föreslår det som ett projekt. Eller någonting där man korsar lite disciplingränserna, gör det mer tvärvetenskapligt, naturvetenskap, samhällsvetenskap, humaniora, konstnärlig. Mm. En annan fråga var om man kan söka medfinansiering för citizens. Eller till citizens. Exempel, ja, Citizens and Humanities Science och även för partner i offentlig sektor. Och där är väl svaret ja. Men vad ska man kalla dem då? Alltså det är ju, finansiering behöver inte bara vara i pengar, utan det kan ju också vara in kind. Alltså lön eller, någon, eller ett arbetstid eller någonting sånt. Så alltså det behöver ju inte vara reda pengar på det sättet. Men det är, ja, men absolut, det är helt möjligt. Det behöver inte vara, det är öppet för alla. Mm. Sen så var det en fråga kring vad betyder value for money i detta sammanhang kring budgetfrågan? Ja, det är som Sandra var inne på, att det är en genomförande fråga, att om ni föreslår en arbetsinsats och ni föreslår en budget, så kommer beredningsgruppen att titta på liksom att hur arbetsinsatsen motsvarar budget och vice versa. Att förstås, ni kan nog tänka själva att det finns luft i budgeten vis-à-vis frågeställningen, så då är det inte value for money. Mm. Så det är, ja, så enkelt. Börja från början. Ja, förlåt. Så value for money ska inte här läsas som att var man får ut i termer av klimatanpassning. Om till exempel vi kommer med enormt bra lösningsförslag som löser hela klimatfrågan, så är det ganska mycket value for money, kan man tycka. Mm. Men det är inte det, här är det mer liksom luft i projektet och sånt där. Liksom. Är det det? Ja. Jag förstår svaret. Alltså formas inte genomföra klimatarbetet, utan vi faciliterar att ny kunskap tas fram. Så value for money i den meningen som du tänkte, liksom att det är för avnämare som kan tillgodogöra sig den nya kunskapen och hur den har förmedlats. Så att den aspekten är viktig, den här samhällskriteriet. Mm. Ja, sen var det några frågor kring utlysningen som sådan. Och då var en fråga, hur ser problembilden bakom utlysningen ut? En fråga. Hur har vi jobbat för att få fram de här temana? Man kan väl säga att det är alltså de deltagande samverkande forskningsfinansiärernas gemensamma erfarenhet och kunskap. Där, som nämndes, Vetenskapsrådet, Vinnova, Polarforskningssekretariatet, Energimyndigheten, Naturvårdsverket har också vidare varit med. Och utifrån den egna omvärldsbevakningen, världsbilden, erfarenheterna lyft fram det som är underforskat där behoven finns. Sen givetvis bakom hela tanken med klimatprogrammet är ju de utmaningar samhället ser inför, som dessutom hela tiden utvecklas. Att den här kontinuerliga skapandet av ny kunskap och förmedlandet är ju viktigt att man kan fortsätta arbeta. Utöver att det är jättespännande forskningsfrågor. Mm. Sen är det några som också påtalar hur ser vi till att experter och bedömningsgrupper har kompetens att bedöma samhällsvetenskap, konstnärlig forskning och humaniora? Och det är förstås jätteviktigt när vi sätter ihop den här beredningsgruppen. Precis som naturvetenskap givetvis. Ja, precis. Mm. Så det kommer vara en väldigt bred bedömargrupp helt enkelt. Vi brukar alltid arbeta så att för det första är det är vanligtvis internationella bedömare, eller i stort sett bara internationella bedömare, men också användare. Och de kan i vissa delar vara från Sverige eller Norden. Men en viktig sak är också att vi ser ju på temat, vi har en väldigt stor bredd. Vi avvaktar också tills vi har fått in ansökningar och se vad vi behöver ha för slags experter. Så att det visst är så måste vi sätta lite innan, så vi inte står helt ställda inför panelmötet. Men en bra
En sak som vi alltid gör är att också vi väntar in och ser vad vi får för slags ansökningar. Och då behöver vi ju tillsätta den expertis som behövs helt enkelt. Mm. Jag kan inte passa på att ta den här emellan, för det handlade lite om det vi pratade om innan, det här med de här 100%. Om man det står så här, om man efter inskick innan beslut får besked att man får beviljande medel från någon annan formatsutlysning där medsökande finns med för båda för 100%, vad händer? Och då är det väl så att vi brukar ta kontakt med sökande och så får man ha en diskussion om hur man hantera det, för det är ju i så fall ett av projekten som kommer vara aktuellt, men att man får ta det i dialog med den som har sökt båda. Ja, du kan ju aldrig få mer än 100% helt enkelt. Ja, just det. Kan en person söka båda delutlysningarna? Och det är ju, svaret är ja där, med den här 100% diskussionen då i bakhuvudet. Och sen är det lite grann framtidsfrågor, va? Jag har fått lite sådana frågor här. Finns det redan en idé på nästa års projektutlysning? Vilka kommer att bli inriktningarna på de kommande utlysningarna genom programmet? How will other calls be defined? Vilka, och sen också kopplat till vilket inflytande har de andra finansiärerna på både på denna utlysningen och hur kommer det se ut i framtiden? Det är sådana där framtidsfrågor som är ovissa i dagsläget. Det fanns en stor, en som vi inte riktigt förstod där, klimatprogrammet formas relation. Relation, den kan vi också ta. Men det man kan se, ja, det är väl det här som du var inne på, Sandro, eller Marco också, att vi ska ju ta fram en agenda som också blir liksom ledande för programmet. Ja, alltså vi ska ju rivstarta 2017 med tanke på att vi fick besked väldigt sent om att det skulle finnas pengar som i 2017 års budget. Det har vi lyckats arbeta med genom att samla de andra forskningsfinansiärerna som redan nämnts och diskuterat och kommit fram till den här första utlysningen. Nu påbörjar vi diskussionen om andra utlysningen som ligger ungefär ett halvt år fram i tiden mot årsskiftet och så vidare. Och det har vi inte kommit mycket längre än att det på det sättet vi arbetar med. Som jag nämnde tidigare, tanken är att vi fyller de luckorna som finns i klimatforskningsfinansieringslandskapet. Så att vi ska inte köra bara ett spår, utan vi försöker liksom köra så att vi får en bra täckning av forskning som skapar ny kunskap som också svarar på samhällets kunskapsbehov. Vi kommer att veta mer under hösten och sen givetvis när utlysningen kommer ut. Vi tänker också att när vi fortsätter arbeta med den strategiska forskningsagendan att det kommer att finnas ju dialoger både forskarvärlden, med lärosäten, som lärosätets ledningar, samhällsaktörer. Och där kommer säkert komma in många inspel som vi sen får titta tillsammans och se vad det leder till då. Mm. Och där fanns det också några frågor om den här sommarutlysningen. Jag tänkte som är i relation till det. Precis. Varför lite stänger det? Ja. Ja, nej, men precis. Öppnar det nu och stänger när det gör. Mm. Vill du svara på det, Maria? Ja, nej, men det är ju för att pengarna kom redan i år så att säga. Så att vi är mycket medvetna om att det har varit lite tajt om tid och vi hoppas att ni har förståelse och kan jobba under sommaren, men det är en budgetfråga väldigt mycket. Jag tänkte också på, det har kommit in en del frågor kring hur vi ser på internationella partners och om kommunikation och interaktion med avnämare i syd har samma prioritet och betydelse som interaktion och kommunikation med avnämare i Sverige. En sån där fråga om de internationella aspekterna av utlysningen och dess vikt. Här har ledordet ändamålsenlighet igen. Att beroende vad slags idé ni har och vad som behövs för dess genomförande. Så det kan ju komma till fråga att det finns internationella partners eller internationella, till och med internationella mottagargrupper. Tänker man Parisavtalet till exempel, att
Man kan ju tänka sig att Sverige nationellt bidrar till Parisavtalet genomförande eller genom att arbeta med internationella nätverken. Och det kan ju leda till nästan vad som helst om man tänker efter. Ändamålsenlighet är enlighet av som behövs genomförandet. Hur ni argumenterar och motiverar och beskriver det här. Mm. Och de frågorna, det svaret kan väl också passa in på vad som avses med aktörer och intressenter. Är det alla eller vissa? Det är väl också lite grann vad som blir ändamålsenligt enligt utlysningen då. Ska vi se vilka har mer här. Jo, den här, apropå den här strategiska forskningsagendan, när ska den vara klar? Är en fråga. Den ska aldrig bli klar. Den kommer att vara ett levande dokument. Men låt oss säga att någonting där man går från perm till perm hoppas vi är klar och stämplat i våren 2018. Men det kommer givetvis att finnas versioner innan dess och vi också har tänkt att det ska gå ut på någon typ av remisser, några typer av remisser, att vi inhämtar synpunkter under resans gång. Exakt hur vi gör det inom programorganisationerna får vi se, men det ska ändå tittas på av flera, inte bara internt och forskningsfinansiärerna. Det är tanken. Sen har vi några frågor kring konstnärlig forskning. Det är många odisputerade forskare där. Kan en odisputerad forskare vara projektledare? Kan en odisputerad forskare vara medforskare i ett projekt? Säger ni där? Jag måste vara disputerad för att vara både huvudsökande och medsökande. Men det är också så att det är möjligt att anställa någon i projektet som är assistent eller motsvarande någon form av, jag vet inte vad man behöver ha någon titel på det, men alltså att du kan ju ha någon som arbetar i projektet men som då får ett arvode eller betalas utifrån projektet. Och då redogör man bara för det i ansökningsformuläret. Men huvudsökarna och övriga medsökare måste vara disputerade. Tyvärr har vi har de reglerna. Mm. En kopplad fråga då, konstnärlig forskning eller konstnärlig verksamhet? Där är vi väl mer åt konstnärlig forskning i denna utlysningen. Forskning. Mm. Ja, det var svar på dem. Sen har vi fått fråga, kan man tänka sig att det kan ingå aktionsforskning eller olika former av participatory critical research eller public scholarship? Ja, absolut. Kan man ha med doktorander? Ja. Sen, normalt gör forskningsråden en strikt uppdelning mellan forskning och utbildning och pedagogisk utveckling. Men här skulle man kunna tänka sig att det kunde finnas skäl för att ha studenter som medforskare eller integrera eller forskningsintegrerad pedagogik. Är det någonting som kan ingå? Ja, alltså, jag ser framför mig att man formulerar forskningsidé och sen är det ju frågan hur den alltså är som medforskare eller är det liksom på vägen till genomslag? Det kan man ju formulera i termer av både samhällsrelevans men också metoden i sig. Så det här ligger ju helt på ert sätt att argumentera för hur det här projektet ska genomföras och vad det har för antingen vägen till kunskapsgenomslag eller som medforskare är ju också ett sätt att sprida kunskap. Så det tror jag att det bygger på er argumentation helt enkelt i hur ni lägger upp projekten. Mm. Ja, just det. Här finns lite frågor också kring tvärvetenskap. Tvärvetenskaplig bredd inom varje projekt eller inom totalt inom utlysningen. Och gynnas tvärvetenskapliga ansökningar med flera högskoleaktörer är en sån där fråga som har dykt upp. Så tvärvetenskap är väldigt spännande och det finns ju frågeställningar som rimligen behöver liksom tvärvetenskap för att kunna belysas på ett vettigt sätt. Återigen, relevans och ändamålsenlighet är ledorden. Om ni har en frågeställning som vars genomför man och forskar kring den och det rimligen behöver tvärvetenskap, då är ni trovärdiga om ni har tvärvetenskap. Tvärvetenskapens definition innebär att man kombinerar ju krafter från olika discipliner så att man måste vara från flera forskargrupper om man inte är en rent tvärvetenskaplig forskargrupp. Men man behöver inte bara från olika lärosäten. Inte riktigt hur frågan var tänkt då.
men rimligen från olika discipliner som är kapabla att verkligen göra tvärvetenskap. Men om frågeställningen är disciplinär, fine, funkar också. Mm. Just det, sen kom lite frågor kring, ja, om man ser finansiering av mer eller mindre etablerade forskare eller doktorander. Görs det någon avvägning i den här utlysningen? Nej, det är återigen value for money som vi var inne på tidigare och frågeställning. Att om det är ett projekt som är lämpligt för doktorander så finns inga problem med det. Det är upp till bedömningsgrupperna att göra de bedömningarna, men i princip inget problem med det. Sen är det, tror jag, lite frågor kring metoder. Film som metod och som output till exempel, och resonemang kring olika typer av output. Hur ställer sig utlysningen till det? Alltså, film kan ju vara en metod givetvis. Man filmar. Och det kan skulle kunna vara en del av output, kanske också för att få genomslag. Men det kan ju inte vara en ren instruktionsfilm eller någonting. Produkten, alltså slutresultat, är ju forskning. Så det ska ju vara forskningsbaserad kunskap, så att säga. Jag förstod inte riktigt mer än att de skulle själva det enda outputet vara en film. Är det så man tänker, eller? Det var liksom lite oklart där. Men vi kan ju prata om det sen om det är någon som vill. Får fortsätta prata med Issa. Vet inte, 5 minuter till har vi, och vi har lite fråga. Jag ska se om vi har någon sån här. Det var någonting om... En fråga som vi fick är, finns det på Formas en medveten förskjutning mot icke-naturvetenskap? Fråga. Det finns det inte. Däremot är det ju klart att det finns ett genomförande underskott eller underforskning vad gäller delar av samhällsvetenskap, inte minst humaniora, på klimatområdet. Men att just den här utlösningen har ju en dellösning två har ju liksom sådana frågeställningar som lämpar, inte minst för samhälls- och humaniora. Det är inte på något sätt prejudikat för kommande utlysningar. Att det är ju alla discipliner som man behöver kunskap från inom ramen av klimatprogrammet. Mm. Sen har vi lite så där fortsatt frågor. Finns det verkligen utrymme inom projektet att se på både kunskapsläge och faktisk implementering? En fråga. Eller är det så vi har tänkt här? Är det syntes eller projekt vi pratar om här? Jag vet. Det här står det inom projektet. Mm. Och där är väl egentligen så att vi har tänkt både, alltså att det kan finnas projekt som tittar på initiativ och så vidare som finns, som är implementerade och som kan beforskas. Men att man också kan titta på hur kunskapen faktiskt används. Så att det är väl inte sagt att vi ska följa hela liksom kedjan från vetenskap det här, till implementering. Nej, men ni är ju forskare i 3 år projekt. Jag menar, det är ju ingen som hinner, alltså forskarna hinner ju inte implementera någonting. Och möjligt, inte de man så att säga, följer heller. Men däremot, precis som Maria sa, att det kanske kan handla om intressanta initiativ som faktiskt redan implementerar kunskap eller olika handlingar. Det är ju en annan väldigt intressant liksom, inriktning. Och sen är det ju lite, jag vet inte, den här lappen också låg med här, men vems kunskap ska förmedlas? Forskare till beslutsfattare? Främst intresse på organisationer som aktörer, eller finns det också individer som är intressanta? Alltså, om vi tänker på samhällsaktörer, liksom, att då har vi i princip alla, från organisationer till myndigheter, till forskare, till eldsjälar, till och med individer. Det är individer som är väldigt viktiga, eller kan vara väldigt viktiga i klimatarbetet, implementeringen och förmedlade av kunskap. Som vi var inne på där i början, så vi har ju kunskap i samhället. Vi har vetenskap i kunskap. Och de korsbefruktar varandra på olika sätt. Men just den här delutlysning 2, att hur vetenskap i kunskap kommer eller inte kommer samhället till godo. Hur den används eller inte används. På vilket sätt den används. Det är ju liksom de
centrala frågeställningarna. Så lite kunskapens väg, kunskapens utveckling mellan forskning, vetenskap och samhället och samhällets klimatarbete. Mm. Och det är ungefär samma svar på den då. Den är svaren besvarad nu. Mm, precis. Ja, sen finns det en förgivet tagen definition av välfärdssamhälle här. En fråga. Ja, det är min egen. Nej, nej, det finns det givetvis inte. Nej. Men det kan också vara en forskningsfråga att man problematiserar vad välfärdssamhälle innebär. Därför att det finns ju, frågar man ett antal personer så får man minst lika många svar eller definitioner. Och det är faktiskt en intressant frågeställning. Mm. Vad menar vi med det? Ja, en lite liknande. Vad menar formas med kunskap om vetenskaplig kunskap? Vi vet ju alla att det finns vetenskaplig kunskap som är relevant för samhället eller borde vara relevant för samhället men inte används. Och då är det liksom kunskap och vetenskaplig kunskap. Om vi tar frågan om osäkerheter till exempel. Den klassiska synen på osäkerheter är att de är hindrande. Där de egentligen är kunskap. Att vi inte vet någonting eller vet någonting bara så här bra är kunskap. Och bör kunna användas i samhället. Så att förstå kunskap för att förmedla kunskap innebär eller kan kräva att man också har kunskap om kunskap. Så att man kan förklara, förtydliga, förmedla. Mm. Precis. Ja, jag fick några... Det är några kvar här som är, men det är lite tips på Prisma-förslag och en annan sak då om att forma sig inte ge medel för årliga löneökningar och vem ska då stå för den kostnaden? Det känner vi till och vi är medvetna om den utmaningen så att säga. Men med det sagt så tror jag att vi har vetat av i alla fall de flesta. Det finns några kvar som vi hade lite svårt kanske att tolka, men det kanske vi kan fortsätta också prata om på minglet. Vi är kvar här. Mm. Så jag ska be att få tacka mina kollegor här för att ha suttit i heta stolen ett tag och gjort det. Med. Marco och Sandro kommer behöva gå iväg. Precis. Maria och jag är kvar. Ja, men ni får kila helt enkelt. Tack så jättemycket. Ja, tack så mycket.